Hej och välkomna till veckans tre snabba, som den här gången handlar om en bransch som faktiskt har allt. Bilindustrin. Den är på väg in genom en riktigt hög högkonjunktur där rekorden står som bön i backen för de bilmärken som går bra. Samtidigt är den plågad av överkapacitet och när räntorna nu stiger är det många som tror att det är slut på det roliga. Fast det är inte det som är ämnet idag, utan det här är en bransch som står inför en rad andra förändringar och som öppnar upp för helt nya branscher. Bilindustrin står till exempel för ganska stora strukturella förändringar där vi konsumerar annorlunda genom delningsekonomin. Det pågår en urbanisering där megastäderna och tillgången till dem påverkar hur vi väljer att åka bil. När vi får det bättre vill vi fortfarande ha större och häftigare bilar som SUVar fastän man inte vill det som miljövän, vilket för oss fram till en annan trend. Den att drivmedel måste förändras. Det händer en hel del. Det här gör det samtidigt som vi är mitt inne i en digitalisering med självkörande bilar och faktiskt en annan stor trend, infotainment, det vill säga att vi vill ha med oss vårt internet överallt. Det är jättemycket på gång. Vad händer när man producerar bilar? Det handlar dagens tre snabba om. Det första man kan behöva förstå när det kommer till det här med elbilar och e-mobilitet som området heter när det får samlas upp till en hel bransch, det är att det upplevs inte som en fluga av de som är beslutsfattare, varken de som är politiska eller de som är i branschen, utan det här upplevs som att det är nu ett ganska avgjort slag att vi ska åt det hållet. Så det är inte som etanol eller som ren diesel var eller som gas kanske har varit, och jag säger inte drivmedel som vinner, men upplevelsen är att elen slår igenom nu. Den räknar man med att den kommer ta sig kanske uppåt en 15-20% av marknaden fram till 2030. Svårt att veta, men det är det som är premissen för det här inlägget åtminstone. Som bygger på en fantastiskt fin temaartikelserie i Der Aktionär, min favorittidning på den tyska aktiemarknaden. De har gått igenom det här ganska grundligt och har hämtat en hel del därifrån, ska villigt erkänna. Saken är den att när man har flera produktionsplattformar eller man överhuvudtaget har parallella system som bolag, så hamnar man i en ganska knepig situation. De här övergångarna är svåra. Det ser man inte minst i klädindustrin, som har varit ett annat tema här i tre snabba, där man ska samexistera mellan e-handel och fysisk butik. Det är lätt att samma kunder får dubbla kostnader. Och i bilindustrin så brukar man prata om plattformar. Det gjorde Christer Karlsson, bilexpert i Ekonomiekot här om veckan. Och han konstaterade att det var en väldigt hård konkurrens mellan bilbolagen för att få de bästa plattformstrukturerna. Och det som är lite typiskt då när man tittar på om man ska bygga upp en plattform, och det är inte bara den här liksom vad bilen består av, utan det är egentligen allting av hur bilen byggs och hela vägen till hur du tar den hela vägen ut till kund, där du behöver få en effektiv och strömlinjeformat system. Det är att det ser inte likadant ut när du har att göra med elbilar som när du har att göra med de klassiska förbränningsmotorerna och de bilarna. Du måste byta ut väldigt mycket, så i princip så har du dubbla produktionssätt. Och då kan man fråga sig då, precis som inom e-handeln, är vinnaren den som specialiserar sig, vilket inom bilindustrin är Tesla, eller är vinnaren den som är så stor så att de har råd att bära alltihopa? Eller är det någon annan som är vinnare? Det här är väldigt, väldigt svårt att veta. Och frågorna påminner mycket om de som man tänker när vi diskuterade om H&M mot Zalando. Det är absolut inte bara bilindustrin som har en egen stor förändring och strukturförändring till följd av om elbilar slår igenom. Det händer en massa i infrastrukturen runt omkring, naturligtvis får man säga. Ta det här med laddstolpar till exempel. Det är väldigt mycket laddstolpar som ska byggas om vi ska ha en hel infrastruktur för att man ska kunna tanka bilen på ett nytt sätt. Vilka gör det då? Till exempel ABB, som är en av de bolag som bygger ut energiförsörjningen i länder, och det vore en stor seger för dem om det här slog igenom. Och de är dessutom lite av specialister på att bygga sammanhållna energisystem som man kanske kan tänka sig hur man kopplar upp bilen, någonting som de också blir inblandade i. Men det är inte bara dem, du kan även tänka en sån som Klarna, för du ska ju betala på något sätt, och om du inte gör det på bensinstationen så gör du på något annat sätt. Så att det finns flera möjliga vinnare av en sån förändring. Sen är det ju förstås batterierna, det är ju ett jätteämne.
Här ska man ha klart för sig att nu byggs det batterifabriker över hela världen för att producera alla de här batterierna som kommer behövas till alla de här bilarna. Och det man ska veta är att batteriteknologi är ganska avancerat. Det där såg man ju när Samsung hamnade i problem när deras telefoner började brinna. Att det är väldigt kamp mellan att få olika typer av kvaliteter som prestanda och hållbarhet och hur mycket man kan få ur batterierna. Så att det lär man inte komma i fatt i första taget. Och troligen så är det så att bolag som LG och Samsung ligger 10-15 år före andra när det gäller batteriteknik. Tesla säger ni då? Ja, men Tesla har satsat, och det här är lite spännande, de har satsat på att skala upp klassiska batterier, alltså sådana som vi använder i datorer och mobiltelefoner och liknande till sina bilar. Medan Samsung och LG har speciella batterier som är till för att vara optimerade just för bilar. Så att det där kan bli ett teknikslag, vem som vinner den kampen. Dessutom innehåller ju bilarna allt mer teknik. Det gör ju för all del bilarna oavsett om de drivs av el eller något annat. Men det är ändå en del av hela den här infrastrukturomställningen. Och man tänker ju spontant kanske på Googles bilsatsning eller varför inte på Apples. Men det är många fler än så som är inblandade när bilarna ska digitaliseras. Vem står till exempel för chippen? Ja, i bilar är det ofta tyska Infineon som kan komma att vara de som tillhandahåller miljontals bilar med sina chip. Förstås en spännande möjlighet och en som självklart tyska deras aktionär skriver om. Man kan också fundera på operativsystemet. Vem är det som har det? Visst, möjligen Apple, möjligen Google. Men en intressant och spännande utmanare är kanadensiska BlackBerry. Lite typ av samma comeback som Nokia gjort fast i en annan del. För här är också en mobiltelefontillverkare som har tappat farten på det området. Men som nu istället kanske blir de som förser bilarna med sina operativsystem. För det tredje så ska ju batterierna tillverkas av någonting. Litium tänker man ju spontant, för det heter ju litiumbatterier. Det är sant, men det finns ganska gott om litium så att det är inte det som är den kritiska faktorn. Även om det kan vara intressant att titta på de bolagen som bygger ut litiumutvinningen runt om i världen. Ännu intressantare är nästan kobolt. För på koboltmarknaden så domineras den fortfarande av Kongo som står för mer än halva produktionen. Man måste ha kobolt och det finns inte så mycket kobolt som vi kommer behöva på sikt för att bygga ut den här stora batteriexplosionen som vi kommer att ha de kommande åren. Det har gjort att koboltpriserna har rusat iväg i en extrem takt och nästan värdefullare än guld eller någon sån här jämförelse. Så det ska bli spännande att följa vart det tar vägen. Hörrni, vad ska man göra med alla de här iakttagelserna? Jo, men det jag försökte säga med dagens inlägg är att runt bilindustrin finns ett spännande case som handlar om alla förutsättningarna för att bygga upp den framtida bilindustrin. Däremot är inte ett case i sig självt tillräckligt för att vara en bra investering. Man kan tänka på vad som har hänt inom biometrimarknaden den senaste tiden. Det är en sak att vi har sensorer som fingeravtrycksläsare och irisläsare och allting vad det är. Och det är lite en annan sak att hitta bolag som lyckas. Men det är alltid spännande att leta på de platserna där utvecklingen går framåt och inte bakåt. Och det var det dagens inlägg handlade om. Hörrni, vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla. Och ni vet ju, om ni vill så får ni jättegärna stödja min insamling till SOS Barnbyar. Den gör skillnad.